ifrån startblocken. Han kommer in mot den första början uppe. Då är det Niklas Svensson som kommer att komma till medien. Och så har vi den första rövningen av den satsen 616 av 90 från Niklas. De gör det där den lägger sig på den sambar och glider på taket den 20-25 meter. Men den är snabb och platt och kontrollerad så att allting har gått bra. Tror inte det är någon större fara. Vi har två stycken som har uttagit alternativspåret för Erik Johannesson och Anton Ekström som har ut och tog alternativspåret. Yeah.
det är för att åka för någon som kommer upp på andra platsen på den lite attack på insidan. Thank you.
Men nu, det börjar få lyfta på Lokko. Där flyger det. På tal om Lokko. Ja. Ska vi se vem är det som är snabbast? Det är ganska jämnt här. Vi har fyra stycken i bredd. Vem går på först igen? Och här tror jag att jag säger Christian. Ja, intressant. Den där fjärde platsen utifrån Alfa Lindborg.